Hej och till att ni är på min kanal. Idag tänkte jag spela cuphead igen. Jag körde mot det där några gånger. Och så är det quit the game. Just det. Jag vet vad, det kanske inte blir cuphead. Jag kör cuphead, vi kör cuphead. Vi kör cuphead. Det är utan musik. Jag lägger dit musik själv. Orkar inte lyssna på den här. Okej, där var det. Köpt cuphead. Jag gillar inte att vara magman. Det är skitjobbigt att vara magman. Han är svår att kontrollera. Vi ska till värld 3. Förra videon blev en träning. Och jag är ganska tyst nu. Så vi ska köra. Var det inte så att de där försvann? Jo. De har klarat till spelet. Då försvinner. Ska vi typ köra P-shooter spread? Nej, jag kör P-shooter. För spread. Som. Och så typ lobber. Det var, nej, den där. Spread skulle jag aldrig bli använda. De här ska vi använda, okej så. Så nu ska vi. Vilket vapen börjar med? Japp, vi ska köra med den här. Den gör inte mycket skada, men den är väldigt effektiv. Inte mycket skada, men den träffar alla skott. Japp, jag har smokebomb på, va? Japp, då, nice. Ser ni? Jag börjar bli van med kontrollerna igen. Så. Nu kommer det till minigames. Dra åt helvete. Jävla fuck. Men den försvann ju. Åh. Fuck. Jag råkade hoppa lite för långt. Vad fan, det där är också kappats nya. Det är kappats nya grej. Ja, istället, alltså jag hör inte musiken för jag har stängt ner hela musiken. Jag kommer lägga till själv. Men så skjut. Ja, jag kom dit. Så. Ska vi åka på sommaren då? Jag var över den exakt då. You ain't no goddamn shit. Hade jag ett HP? Nej, jag hade 2 HP. Jag gjorde. Varför får jag slutas? Jag måste lobba. Men kom igen. Jag trodde aldrig jag skulle göra om så här cuphead videos.
För att det är liksom, jag är ganska van vid typ andra. Alltså, jag tittar inte så mycket på cuphead. Jag har typ glömt bort cuphead och jag har inte kunnat spela på Steam skit länge med. Så. Jag har inte spelat på Steam skit länge för att mitt Steam har typ inte funkat. Så vi står och fixar åt mig. Men nej. Jag vet inte vad man ska göra där alltså. Han kommer, då måste man liksom... Man kan inte ducka igenom. Det går inte. Och varför använder jag inte den här odödlig på mig? Ja. Den där... ska vi visa. Den odödlighet. Super så. Så. Då kör vi igen. Kom igen. Det där nytt. De har två saker än så länge. Med cuphead eller som de har spelat. Deras nya poses i början. Och deras... Och liksom om man vill välja vilka man ska gå. Player 1 är alltid cuphead. Player 2 kan aldrig vara magma. Run bitch. Kom dit nu med ett jävla finger. Alltså det är lite läskigt. Nej, ett flipp. Kom inte hit fan. Nej, du kom fan inte hit. Alltså värld 3 är svår. Jag skojar inte. Den är skitsvår. Den är omöjlig värld 3. Jag fattar inte hur jag klarar den. Jag vet ju redan storyn, men till exempel Rhyme. Visst vet jag inte storyn på. Escapist 2 har ingen story. Subnautica vet inte storyn på. Just jag har inte gjort en video på Subnautica. Min 10 subspecial kommer aldrig. Ni får vänta tills det blir typ 15 subspecial. Okej, min 15 subspecial kommer om egentligen ska min 15 subspecial aldrig komma. Men eftersom att jag hade gjort en 10 subspecial så kommer... Men vad fan? Men alltså parrya. Så parrya. Jag ska alltid parrya. Kom ihåg det personen som spelar cuphead. Glöm aldrig att parrya. Det är lite läskigt ibland alltså. Speciellt när man läser böckerna. Ja, nu går det. Oh, fuck. Jag råkade hoppa, för det är liksom samma knapp. Nej, jag hann ju exakt. Jag gick över stagen. Dominate and dominate. That's how I be. Dra åt helvete. Jag vet att jag sticker till Steam nu. Ni ser ju inte det. Men snart ska jag installera. Laddningen är Subnautica. Alltså så länge så är det.
Dun, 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 dun. Alltså ni ser typ att, och ni ser typ cuphead är jättetecknat, ja det är det, men kanske det som är fucking meningen. Meningen med detta spelet är typ att det ska vara skitgammalt spel liksom, från typ 1800-talet. Nej, fan. Men hur ska jag göra det där? Gör kärnbomben. Jag menar smoke-bomben. Och klart som fan. Och jag landade där en triangel kommer. Alltså jag tittar bara typ på... Man tittar på cuphead. Men man ska alltid titta på det som man slår. Det som man skjuter på. Så blir det mycket lättare. Nej, man ska titta på cuphead egentligen. Upp då fan. Man ska titta på cuphead hela tiden så... Eller man ska titta liksom fram och tillbaka. För... annars blir det skitsvårt. Alltså på handkontroll är väl mycket lättare. Ja. Fuck. Jävlar de åker skitsnabbt. Jäger. Ett skott P12. Alltså KYT sa det. Ett skott för fuck. Ett skott P12. Så bara tack för att du tittade på den här videon så wow fuck. Han är en P12. Jag tittar typ bara på de videorna. På sådana videos. Arga P12. Pojk, vet du. Pojk 12-åringar. Pojkar som 12 år gamla. Liksom. Jag är en P10. P11. P12. I början fattade inte jag varför folk kallar någon för P12. Jag tyckte bara typ att det var jobbigt. Jag förstod inte vad de menar med det. Men sen när jag bara förstod vad de menar så bryr jag mig direkt inte. Okej, family friendly. Det där var inte family friendly. Cuphead. Man måste vara family friendly på YouTube. Annars blir man fucking... Alltså, annars blir man inte målet. Den där getingen, hon är skitjobbig. Hon hoppar fram. Jag dashar med min smokebomb. Dashar, så kommer sån där jävla boll. Jag parryar den, fast jag misslyckades. Och så har jag 2 pick kvar. Och så dashar jag. Och så dashar jag igen. Så kommer getingen och dödar mig. Kan de inte bara ta bort de där jävla flygande sakerna? De är skitjobbiga. Triangeln är bättre. Fuck we retard the motherfuckers. Varför ska jag använda lobber? Kanske är bra här faktiskt. För jag brukar använda lobber här. Kanske lite lättare. Ja, typ lite lättare. Jag sa A, klicka på A. Jag vill switcha weapon.
What the fuck? Åh! Okej. Akta. Så är jag. Flytta på dig då. Jag vill inte att du ska hitta av den. Akta, hoppa. Skämtar du? Eller för man kan inte dasha 2 gånger i luften. Men jag såg fingret, men alltså din rövslickare kommer inte hit. Sug min jävla rövjävel. Kom inte hit. Så råkar jag hoppa. Alltså. Hur lång har den här videon blivit? 16 minuter. 16 minuter, det var på samma bana. Okej, jag kommer att redigera skitmycket. Jag kommer säga jävla klipp då jag dör eller någonting. Här är ett montage när jag dör. Men man ska fan ha sånt. Ett montage när man dör hela jävla tiden. Där. Hon ska alltid komma. Okej, hoppa. Jag menar ducka. Akta. Men alltså måste hon komma då? Och så är det ett stort jävla stup här. Va? Hur dog? Hur tog jag skada? Det värsta med det här är att man inte har så jävla mycket liv. Man kan bara välja en special grej. Ja, men vad skulle ni ha gjort? Ni kan ju inte dasha dit för det är ett stort jävla hål. Skulle jag inte skada så bara inte dasha dit. I alla fall, tack för lite på den här videon. Pallar inte. Ja, fuck it. Jag är så här. Nu spelar vi inte cuphead längre. Okej, stäng ner cuphead. Nu kör vi typ. Nu kör vi YouTube. SML. SLL. Vi bråkar alla. Det är engelska, det är de engelska by the way. But destroy the entire map. Okej, vi tittar på det här. Titta. Välkommen till Snabbare. Hos oss kan du spela på hundratals av de bästa. The world of Fortnite is one of the craziest things in gaming right now. The island has seen a number of insane things happen to it, like an asteroid crashing into the map, a volcano erupting, a missile creating a rift that made a cube, that made an island, that made it, you get it. It's pretty crazy. But the thing that has everyone talking right now is the Polar Peak iceberg. There's an eyeball poking through the cracks of the iceberg, and it's watching your every move. Absolutely no one knows for certain what the eyeball belongs to, but there are a few running theories. But first, we're going to talk facts. We've seen a big emergence of LTMs in Fortnite. Yeah, and points in battle passes in the past. Epic Games have teased parts of the season inside looks a lot of the map of Fortnite.
steps found in the actual Godzilla movies. The footprints were pretty much identical, but they've been in the map for a while. Maybe Epic Games did an original homage to Godzilla, but now they're getting an LTM with the film seasons later. Think about all that cash. Think about all those V-Bucks. That's a lot of V-Bucks. I mean, if you go and watch the trailers for Godzilla, King of the Monsters, there are a few shots that show King Ghidorah, Godzilla's enemy, trapped inside a block of ice. Also, the silhouette of Ghidorah inside this block of ice looks scarily similar to the silhouette of the Fortnite eggs in the volcano. And of course, Polar Peak. The similarities between Ghidorah being trapped in ice and also the monster at Polar Peak being trapped inside the iceberg are very coincidental if they're not hinting at an upcoming Godzilla crossover. It's especially damning when you compare the eyes of both King Ghidorah and the eyeball in Polar. When you think about the dragon eggs that were in the volcano and Polar Peak, you get to consider that those are two very interesting places to have put the eggs. Now, if you watch the trailer, there's also a shot of King Ghidorah emerging from a volcano. There are two ways here that Ghidorah could show up, and it's either the iceberg or the volcano. If you think about it, there must be a reason that Epic Games have decided to keep both the volcano and Polar Peak in Season 9. They could have gotten rid of both locations by now, but they are keeping them for a reason. Is it to have multiple monsters battle like in the movie? We'll have to see. But going back to the earlier crossover LTMs, we have the Michael Jordan creative LTM, which has challenged... Död sounddrop. Alltså jag fattar inte. Jag vill bara ha alla så jag kan få en sista. Jag menar för drift. Give you skateboard backbling variants. And guess what? One of these variants is a giant dinosaur attacking a city with tanks shooting it. If that isn't a Godzilla nod, then what even is at this point? I mean, just recently there have been sound files that have a monster screeching and roaring that have leaked data miners, and they sound quite similar to the ones from Godzilla. Now, a real kicker that is both a very interesting point and a damning coincidence is that PUBG Mobile recently announced a crossover event with none other than Godzilla, King of the Monsters. But PUBG is a different battle royale. And yes, that is a considerable point. But PUBG Mobile is the game that is crossing over with Godzilla. Not the regular game, but the mobile version. Well, guess who publishes and has the rights to the mobile game? Vad stod det där? Det står 10 cent. Där står det fan på japanska, whatever. Tencent, the company that holds a massive stake in Epic Games. And it's possible that Godzilla's production studio could have teamed up with Tencent rather than Epic Games for an advertising campaign on their game. It's not as far-fetched as you may initially think. Basically, all the evidence involves a ton of insane coincidences that if it turns out that Godzilla was never planned, might as well just be plagiarism at this point. We're basically presenting the evidence to the table that Godzilla or King Ghidorah could indeed be coming to Fortnite crossover, and our personal theory is that we might have a boss battle with whatever monster comes out of that iceberg. The files belonging... Varför kan man inte vinna en jackpot på Okej. Är det eldfisk? vanliga kasinospel? Inga problem för Hyperman. belonging to the eyeball are under an enemy folder in the Fortnite files, which means we could get a boss battle similar to the Storm King one from Save the World, in which players who defeated the king could get sent a real-life pin. Maybe the Storm King was a test run for a boss battle and players hitting the runes to the Loot Lake Vault was a test run for damage across all servers, but I'm super excited if that's what's going to happen. However, when it's all said and done, none of the evidence is 100%. Oh yeah, Godzilla is coming to Fortnite, but it's enough to make you think that it is quite a possibility with a ton of coincidence, considering the film coming out this week as well, and what great timing for Fortnite to introduce a monster for the exact same week as the film's release. I mean, come on. Either way, it's hard to say that it's certain that Godzilla is getting a crossover, especially with other theories such as the main storyline of Fortnite having dragon and dinosaur eggs in both the volcano and Polar Peak, and that the monster is just a generic one. In all likelihood, that's probably what might happen, but we've presented the evidence to you that Godzilla might be coming to Fortnite, and it's up to you to decide what you think. Of course, we'll know the end result when the monster actually leaves the iceberg and we see what happens with the event once and for all. Until then, what's the harm in speculating? So given all the sound files, hatching eggs, lore behind the Ice King, and what we found under the map, the loading screens, the skins, the files, the battle pass Easter eggs, basically everything that hints at either dragons, lizards, dinosaurs, or potentially even the Kraken. I mean, right now there's a Kraken pickaxe in the item shop. If you take a look at the old Fortnite map, there's an X on the map that could indicate there
being some kind of kraken. And the sounds that are made by this eyeball are kind of like a squeal. They're not necessarily like a roar or even like a monster groan or anything along those lines, but it's very specifically a squeal. So that begs the question, could it be a kraken? But what do you think other games have in store for us? Godzilla is a lizard, King Ghidorah is a dragon, and they're enemies. So are we going to have some kind of versus LTM? There are possibilities left, right, and center. And if you look at the size of either of those monsters' eyeballs, you'll see... Ja. Med Snabbare Betting kan du spela på sporter från hela världen. how tiny the eyes are compared to the rest of the actual body and face and everything else. So imagine how big Godzilla or King Ghidorah would actually have to be in order to have eyes the size of what appears in the polar peak iceberg. Now, if we're going to theorize what the monster is, we might as well try to speculate what it would do. There are a few running theories with no evidence, as it's hard to come across evidence of what exactly will happen in an event that hasn't happened yet. However, some interesting theories include having a dragon coming out of the iceberg and flying around the map before landing in the middle and having players across all Battle Royale servers working together to fight it. Fans of MMOs such as Adventure Quest or World of Warcraft will be familiar with multiple players working together to kill a single enemy. In fact, that concept is one of the main focuses of a brand new game which is published by Epic Games titled Dauntless. You might have heard of it. It's a new free-to-play game which pits parties of 4 players against gigantic beasts, and you must work together to kill them. And the game is published by the Fortnite developers. How big of a coincidence can this all become? So either the monster could be placed in the middle of the map for players to fight, or it could be placed more as a point of interest on the map with not much HP, but that'd suck and be a pretty underwhelming event. Or even worse, the dragon monster thing might just break free of the iceberg in a cutscene, kind of similarly to what we saw with the Ice King event, which was kind of a letdown, to be completely honest with you. But if it was a cutscene, there are possibilities of the dragon escaping Polar Peak and then breathing fire on the frozen lake, making it melt and bringing back Greasy Grove or other parts of the map. That's if the lake isn't smashed by Polar Peak's iceberg collapsing in the first place. Another theory is that we'll actually see a kraken, like I said earlier, instead of a dragon or lizard, and that's because on the day that... Jag snackar inte så mycket för att det finns typ inget att liksom snacka om, så tack för att ni tittade på den här videon. Glöm till att prenumerera och dela. Det är exakt vad ni vill. Så att då ska prenumerera, så hörs vi i nästa video. Hej då!